on my knees and pray. Something inside of me says, again, selling my soul to the devil. Again, selling my soul. Again, selling my soul to the devil. Again, selling my soul. Again, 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 again. We would like to take this opportunity to tell you a little bit about what we're doing here on a speaker's corner. We came from Pyeongnang Poyanggong. Our organization is helping newly arrived youth with integration. And together with Red Cross, Projector Idel Pyeongnang, Network at SIP, and Opna Kanalen, and Feministics Initiative Kronoberg, we are organizing Hela Sverige Lyser event in Växjö. Jag ska säga lite vad Hela Sverige Lyser handlar om. Hela Sverige Lyser pågår runt om i hela Sverige från och med idag fram till den 6 december. Det är ett initiativ taget av Individuell Människohjälp och uppmuntrar till att sprida ljus i mörkret för antirasism och för medmänsklighet. Så vi har valt att vad IM gör är att de uppmuntrar föreningar, organisationer och privatpersoner runt om i hela Sverige att under den här veckan ha sina egna manifestationer. Det kan vara att man gör som vi, samlas på en publik plats och uppmuntrar människor att tända ljus. Men man kan lika gärna göra det hemma från soffan. Tända ett ljus, ta en bild och dela under hashtaggen Sverige lyser. Och anledningen att vi gör det här är just för att stå upp mot mörka krafter. Och vi tror att vi gör det här inte bara för att vi står upp för någonting som vi tror på, utan för att det finns ett behov över hela Sverige och att många som känner att man vill uttrycka sitt stöd i den här frågan. Och därför har vi gjort det möjligt för växjöborna ikväll att komma och tända sina ljus här. Vi kämpar med vinden, vi har fått tända samma ljus ungefär 100 gånger, men vi tänker att det är det värt. Så kom och tänd ljus, vi står här till klockan 7. Tack! Back my youth, but the 40-yard is just treating me so good. Although in love I go completely mad, although I win in the end. And again, I'm selling my soul to the devil. Again, selling my soul. Again, selling my soul to the devil. Again, selling my soul. Again, again. Intersection of my soul and this world, my eyes witness the events that are on planet Earth. Though I usually stay on track, finally I realize that again, selling my soul to the devil. Again, selling my soul. Again, selling my soul to the devil. Again, selling my soul. Again, again. What did you write? We write for the war peace. And you were lighting a candle? Yeah. Why do you think it's important to light a candle for world peace? Because, you know, there's many wars of the world. People wanted to peace, living a peace life. So we're wondering if we can do something for the war peace. And it's a bit of a challenge to light a candle in the wind today. No, it's the wind is not so strong, so it's quite easy. We like to do these quiet things. Where do you come from? China. Yeah. And we're both from Beijing. Yeah, capital of China. Yeah. Bara barnet eller kanske barnbarnet. Och inte alls intresserad utan morgondagen.
allvar. Ja, överhuvudtaget, då var det Abbey Road, Fura och Rolling Stone. På gramofonen till dagen man flyttar hemifrån. För evigt så, Bullar och Cameron och Wayne Stones. Undrar vad inspirationen kommer från. De säger jag låter old school, baby, som Frank och Sammy Davis. Jag sjunger i regnet som Gene Kelly. Nej, man vill ju knappt tro det man hör. Men de säger, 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 det var bättre förr. Ja, de säger jag låter old school, baby, som Frank och Sammy Davis. Ja, dels är det viktigt att säga att vi är inte rasist i Sverige. Och dels måste man ha lite medkänsla med de här stackarna från Syrien som flyr. Det är ju lite utmaning idag som sagt att tända ljusen här. Men vad tror du att det kan betyda att man tänder en sån här sak och visar inför de som passerar? Jag tycker om man tycker någonting ska man visa det. Och tycker man att det är viktigt att, med mänskliga värdet och att stå upp för alla människor, så ska man göra det. Hur är det att spela gitarr i blåst och kyla? Ja, det är en utmaning måste jag säga. Det är smärtsamt om fingrarna, men det är kul ändå måste jag säga. Det är roligt det. Ja. Varför har ni valt att ställa upp och spela idag? Ja, men det för en bra anledning tycker vi också. Och som de frågar oss såklart så ställer vi upp liksom. Så det, vi kör på vårt. Så det, det. Ja. Vi har förstått det att musik lockar ju till sig väldigt mycket folk. Och man kan locka till sig folk till en sån här bra anledning och en sån här bra sak, så hjälper vi gärna till. Så det är väl därför vi är här helt enkelt. Det är ju inte bara utmaningar för er som spelar utan även för de som tänder ljusen idag. Men ja, vad tror ni det kan betyda att människor går förbi och ser sådana här initiativ? Nej, men just att man uppmärksammar det som händer runt omkring i världen. Alltså, man tänker ju inte på vilken lång väg många till exempel som har flytt från olika delar av världen ändå har, den långa vägen som de har tagit sig hit och vilken deras kamp också. Utan att man uppskattar, att man uppmärksammar det och att man trycker ner de rösterna liksom som inte borde komma fram helt enkelt, tycker jag. Ja, vi säger att vi tänder ljus för att ha peace, för att ha frid för hela världen. Ljus för den här planeten, vad bor vi här på. Och människor som tänder ljus, de säger att det är jättebra att vi gör något. Eftersom man behöver att säga, det känns att man behöver att säga att vi står här för frid för hela världen. Vi har många posters här på olika språk, på arabiska, på somaliska, på svenska, engelska. Och också många på kinesiska också. Det är stor att de också vill ha frid. Så vi är alla citizen of whole world. Så det är mycket viktigt, tror jag. Ja, det är många som är intresserade, men vinden gör ju att det blir lite svårt. De blåser ner hela tiden som släcks, men vi är ihärdiga och försöker tända dem ändå. Mm. Har ni något pris för dem som lyckas hålla sina ljus tända? Nej, det är väl äran och att det sprider sånt fint ljus i världen. Mm. Vad är det ni gör här idag? Vi uppmanar folk att tända ett ljus och tänka på antirasism och medmänsklighet. Man kan även skriva lite om vad man tänder ljuset för att få lite mer sammanhållning i världen och uppmärksamma detta. Back in the day when we were all close together.